Jag flyttade hit hösten 1981 från Norrtälje, men ursprungligen kommer jag från Västra Nyland. Jag har bott på Åland ända sedan jag föddes, med ett undantag på ungefär 2 år när jag studerade i England. Jag har bott ungefär ett halvt år på Åland och jag fastnade för crossfiten, så därför flyttade jag. Jag hittade hit från Åbo, från Hanken, med Viking Line, fick jobb på Baffen 1997. Jag har bott på Åland i hela mitt liv, vilket snart 28 år. Jag har bott på Åland i 11 år och flyttade hit ifrån västkusten i Sverige, från Göteborg, tillsammans med min partner. Och min partner är från Åland från början. Jag har bott på Åland sedan 1975, så det är inte så långt kvar till 50 år. Jag har flyttat från Lettland, från Ventspils, 2004, så jag bor här 17 år.